Fan, vi kanske inte skulle ha gett oss in i filmbranschen. Hur fan ska vi tre kunna klara oss? Vi kan ju inte ens betala hyran för den här lyan. Ja men alltså, du vet den där tjejen som gymmar med oss, va? Alltså, hennes farsa, han är ju stenrik. Hon har ju asmycket stålar. Coolt. Men ska vi be han sponsra oss eller vad menar du? Nej men alltså, kidnappa henne. Och så får han ge oss några lax. Några lax? Vad fan, då kör vi ordentligt. 3 mille eller någonting liksom. Då ska vi bli kriminella, då kör vi på hårt. 3 mille? Det finns väl ingen i Sverige som har 3 mille? Ja men det finns det väl. Jag hade en i klassen som köpte skitdyra klockor för 30 lax. 30 lax? Ja men det är inte ens i närheten av 3 miljoner. Fatta 5 miljoner. Då kan du typ köpa alla bilar, alla hus. Det är galet mycket cash. Men vi får väl försöka säga 100 lax då. Det räcker till hyra och mat ett tag, eller hur? Där är Hon? Ja, det är hon. Hur ska vi lyckas lura er hem henne till oss då? Fy fan vad bra, men det fixar jag. Skojar du eller? Va? Alltså de där spinka jävla armarna du har. Tror du inte hon vill ha lite rediga muskler? Ha? Det tror jag. Tjena babe. Babe. Ja. Du, ska du med hem till oss och festa? Ja men varför inte? Har du mycket sprit? Ja, kom igen. Ska de där också med? Ja, de ska med. Kom. Varför inte? Alltså sa inte ni att ni hade sprit eller? Christer, fixa glas så tar jag fram vodka. Så då. Bröder. Skål på. Oj jävlar. Det här kan ju inte vara så starkt. Vad gäller spriten då? Lite svag. Svag, det är 98%. Alltså är du full eller? Lite salongs kanske. Tafsar du på mig eller? Nej. Jo, det ser jag att du gör. Men det är okej, för jag är ändå lesbisk. Va? Skoja med det. Tråkmåns. Men du vill inte ha ett starkare grejer då? Ja, vadå för någonting? Rock'n'roll. Vadå, är det den här nya partydrogen? Men jag kan fixa. Ja, Jag går och fixar det. den man använder på dig va? Nu har vi schyssta grejer. Bara svepa. Det var bättre va? Alltså, fan hon är ju knockad. Vad fan gör vi nu då? Men det var ju din plan. Det är ju en dum fråga till oss då. Fan, har du ingen plan eller? Jo, det är klart jag har. Vad fan tror du? Alltså, fan bär in den i rummet där borta. Nu! Ja, men vadå i mitt rum? Ja? Alltså, vad fan? Hon kan inte ligga här ju. Fixa. Ta benen och jävla tung. In där. Men vad fan, inte in i mitt rum? Vad fan ska jag lägga henne då? Vet inte jag, vad fan? Om du lägger henne där inne så kanske du tror att jag är en jävla pervo och tafsar på henne. Fan. Hon ska in där nu. Marsch. Ja men alltså det är väl bara bra. Du behöver ändå bli av med din tafsoskuld. Det är lika bra att bli av med den nu. Ja, du kanske har rätt i det. Det är klart det är inte helt fel det där då. Jaha. Jag har alltid kör på det då. Ja. Ja, mitt i fucking natten. Ja, hej. 4K.
Jag ska kolla. Nej, ingen 4K. Helvete, ringer de veckan. Vad fan var det där nu då? Nej, de ringde och frågade mig om det är 4K på vår kamera. Typiskt. Vad fan kunde du inte valt något som vi redan har? Jävla fåntrattar. Nej. Men vad ska vi göra nu då? Ja men sluta tjata, jag tänker ju... Tänker du för länge så kommer du för fan vakna. Ja, men, ta det soft nu. Ja men gör fan tänk! Alltså, nej det här funkar inte. Alltså, jag går ut och röker en cigg så kanske jag får lite nya idéer. Alltså... Ja, vad fan. Jag röker ju inte ens. Alltså fan, jag kommer inte på någonting. Nej men det är lugnt, jag kom på en plan. Har du? Christer håller på att fixa det nu. Okej. Var det fixat? Men vad fan är det här? Du skulle ju bara ta ringfingret. Här ligger ju en hel jävla hand. Vadå? Hon har ju inga ringar. Hur ska jag veta vilket finger jag ska ta då? Va? Det är ju liksom, nu har du ju vilket finger som helst att välja på där. Hur fan ska du kunna träna nu då, hade du tänkt dig? Nej men vad fan, det är lugnt. Det är inte vårat problem. Nej, men vem ska vi ringa nu då? Nu måste vi ringa så vi får in lite cash. Alltså, hennes farsa. Han är ju rik som ett jävla troll ju. Det där fixar jag. Vad gör du? Tyst, du ringer. Vad fan, har han fixat hans nummer? Vad fan, hur jävla rik är han då? Han har fixat så här ingen abonnent liksom. Va? Ja, vi har tagit din kompis. Jag vet inte vad hon heter. Hon har en rik farsa. Ja. Ja, men säg till honom att vi ska ha pengar. Ja, hon är kidnappad. Ja, det är bara att fixa. Och det är fixat. Ja! Nu lär det bli fart på dem. Eller vad tror ni? Va? Fan vad bra. Nu kan vi köpa massa med käk. Oxfilé och sprit. Ingen jävla hembränt. Hur fan? Vi är gott som fan. Pappret! Hallå? Vadå alkis? 13 spänn? Ja. Hennes farsa är alkis. Han har inga pengar. Kanske kunde få ihop 13 spänn med att panta burkar, säger jag. Va? Vad fan, 13 spänn? Ge henne! Du, vi ska ha 300 lax. Nej, alltså inte som fiskelaxen. Vi ska i pengar. 13 spänn, vad fan. Alltså jag skiter i dina jävla burkar. Alltså vi ska ha 300 000, hör du det? 300 000, ha? Så det är sant. Ja? Men vad fan grabbar, 13 spänn? Det är ju bättre än 0 i alla fall. Vad fan, vi kan ju gå och köpa en lättöl och spö ut hembrända och ha lite fredagsmys kanske. Vad fan håller du på med nu då? Jag håller på att leta på Google här om jag hittar hur man bäst styckar en kropp. Styckar? Vi är väl inga läkare eller? Vi kan väl inte stycka en kropp? Vad fan, vi behöver inte göra det så jävla svårt för oss. Vad fan, vi lindar in henne i någonting och så dumpar vi bara kroppen. Jag fixar det. Alltså fan, kolla vad mycket jävla disk vi har. Alltså vi är fan för slarviga. Alltså fan Christer, det var din tur att diska idag ju. Vi har ingen schema för det där. För helvete, jag diskade ju igår ju. Jävla sluska. Vad fan så ringer på nu då? Vad fan är hon? Va? Vi får fan precis döda henne. Helvete. Hon kanske går snart.
Men Bange, du får gå och öppna nu då. Öppna fan. Ja. Men tjena grabbar! Alltså tack för en jävla fest alltså. Alltså jag har inte så mycket minne men alltså det var jävligt kul tror jag. Alltså jag vaknade upp här vid elcentralen. Men ja, det måste ha varit en jävla vild fest. Men du förresten. Alltså lite pinsamt där men det här råkar inte ha en extra hand. Alltså jag tror jag har tappat min. Grabbar, har vi en extra hand till tjejen? Jo men vi har en extra hand här i frysen som jag hittade. Jag visste inte vems det var så. Här, nu var den här då. Men tack. Ja, jag får gå hem och försöka se på den här. Alltså, tack igen för festen. Alltså, det här gör vi om. Så jävla kul, eller? Jag vet. Förresten, det här kanske var eran också. Ja. Jag råkar nog få med den. Okej, ja, men tack då. Ja. Hej, ses igen. Tack då. Hur jävla sopiga är inte vi då för fan? Klarar inte så döda en brud. Ja, alltså, men, ja. Nu är allt som vanligt igen och vi är i alla fall inga jävla mördare. Nej. Vi får vara nöjda.